Ja, idag bjuder vi in Kils medborgare att vara med och bestämma vad vi ska göra på Gröna torget. Och vi har fått in mycket enkätförslag som vi idag ska betygsätta, kan man säga, eller prioritera. Alla de här förslagen har kommit in genom enkäter. Eller så har man kunnat lämna förslag i lådor som vi har haft uppställda. Och en del har kommit in som medborgarförslag eller via mejl. En del är väldigt precisa, som den här med en levande leopard för de minsta på Gröna torget. Till lite mer luddiga då, som en fin park. Någon tyckte att man skulle ha möjlighet att fiska här på Gröna torget. Ja, mycket olika förslag. Jag är här idag för att jag har vunnit pris för att de haft en enkätundersökning på hur man ska förbättra Kil. Och då blev mitt förslag det vinnande förslaget. Jag skrev att man borde göra Gröna torget till en park. Och många har frågat varför, men jag tänker att för att jag tror det är flest människor som vill ha en park. Jag har vunnit en iPad och är väldigt glad för de som kommer använda parken. Jag kommer dela ut en sån här radda till er var. Så får ni gå här och läsa och så får ni sätta de här plupparna då på den ni tycker är viktigast. Vad tänkte du när du satte dina märken? Vad var viktigt för dig? Ja, att generationerna ska kunna vara på samma ställe. Samtidigt som det måste finnas sittplatser för oss som är äldre som inte orkar stå och gå. Det var en stor grillplats här i det här hörnet här uppe. En enkel scen på den sidan. En stor lekplats mitt på där. Liten kiosk kanske som kan drivas på sommaren. Och så bolbanan naturligtvis. Och sen en offentlig toalett. Isbana tycker jag är kul idé att ha på vintern. Så att det inte bara, man tänker de oftast bara på fokus sommaraktiviteter. Men att man även kan använda det på vintern. Nej, alltså det var faktiskt helt ärligt lite tråkiga förslag tyckte jag. Det fanns inte så jättemånga roliga som alltså unga. Ja, tror jag uppskattar väldigt mycket. Men... Vad skulle du tycka var kul då? Arrangemang tycker jag det ska vara här. Mer arrangemang alltså? Ja, för unga och för äldre. Vad tänker du då om det här sättet att ta in åsikter? Jag tycker det är jättebra. Det är jättebra. För då kan vi ju inte klaga sen. Hur viktigt är det att det händer något med Gröna torget? Jag tror det är viktigt. Det är dags nu. Det har varit diskussioner och prat i många, många år. Vi har inte kommit riktigt till skott. Men nu har vi frågat invånarna och nu har vi fått bra idéer och inriktningar på vad vi ska använda det till. Jag tror att det viktigaste är att det inte är inriktat på en grupp, utan här kan alla samlas så att vi kan faktiskt få en blandning av åldrar, av intressen av, och framförallt en integrationspark tycker jag. Här kan vi mötas allihopa. Nu kommer vi bjuda in en arkitekt som ska få ta fram en skiss för Gröna torget. Och det kommer ju ske utifrån de här förslagen som man har röstat på idag. Det heter Gröna torget, men egentligen är det bara en stor gräsyta idag och en parkeringsplats. Men ju mer man funderar så inser man att det finns en väldigt stor potential. Det som är intressant tycker vi, det är ju att det gjort en medborgarenkät. Man har fått in många hundra förslag från människor i Kil på vad man vill med den här platsen. Och för oss har det ju naturligtvis varit lite en guldgruva och vi inledde ju med att ha en workshop med ganska många personer från kommunen och även från till exempel Bollföreningen och PRO som var med. Många synpunkter och många idéer och tankar om det här och det är det vi har jobbat sen att samla ihop till ett förslag. Nu ska vi bestämma vilken lekplats vi ska ha här på Gröna torget i Kil. Och det är ändå barnen som ska leka där som ska få bestämma. Och då kan du gå in och rösta på kommunens hemsida på tre olika alternativ som vi har tagit fram i samarbete med vår entreprenör. Den här lekparken. Och här kommer förslag nummer två. Skepp. Ett skepp man kan leka i. Jag tycker det är jätteviktigt att man kan få vara med och påverka. Att... Även såna här små faktiskt, deras röst också betyder någonting.
fint. Det här är som en liten tågbana som går runt hela lekparken. Vi tyckte de var väldigt bra för de var olika allihopa. Det är stora skillnader på dem. De var bra framlagda, det var lätt att hitta på nätet. Bra presenterade. Och du kunde välja helt själv. Peka vilken du tyckte såg rolig ut. Ja? Och den. Alltihop där. Allt gillar jag. Allt med den gillar du. Trean var det du? Här. Förslag tre. Sen ska man skriva vad man heter. Jag vet mamma den. Och så skickar vi. Så. Nu har du varit med och påverkat. Idag tar vi första spadtaget på ombyggnaden av Gröna torget. Det känns jättebra. Det är något som vi håller på att jobba med i 25 år i alla fall och fundera. Och nu har ju då allmänheten och barn och allt fått vara med och haft synpunkter. Och nu har vi fått fram en skiss och nu kör vi. Man hoppas att det ska bli trevligt. Samtidigt är man ju rädd för att det kanske blir väldigt oväsen på kvällar och nätter när det blir mysigt att vara här. Vad tror ni kommer bli allra bäst? Det gick ju bra det här. Bullbanorna, tror jag. Och aktiviteter för barn, självklart. Det är jättekul att få en lekpark till barnen här, som bor här. Till sommaren så ser jag en färdig yta här då, där lekparken är igång. Barna leker, lite äldre då, spelar boll. Och mitt i alltihop så sitter den här och tittar först på det gamla och sen på det unga och tvärsom. Så det här är egentligen Kilspora som har varit med och bestämt hur det ska se ut. Och det tycker vi är bra.